drömde om dig. Nej. Jo. Var det mardröm? Jag drömde om det här. Hur känns det tillbaka? Det känns jättebra. Ända sedan jag åkte hem så har jag tänkt på Fame Factory och den här skolan och alla människorna här varje dag. Och nu när jag äntligen fick chansen att komma tillbaka så tycker jag det är så himla roligt. Jag bara njuter just nu av att få vara här igen. För jag tyckte det var så tråkigt att åka härifrån. Ja, vi kan sitta här förresten. Vi kan sitta här ibland. Nu är det ju så här, nu kör vi en mini-audition här. Och då måste ni ha starka låtar här. För låten är viktigast. Glöm aldrig det. Ni blir aldrig någon artist utan låt. Så kan ni sjunga hur jävla bra som helst. Så att, vad ni gör här nu, vi kommer vara flera stycken som bedömer, inte bara jag själv, utan vi kommer vara minst tre stycken som kommer att sätta poäng på vad vi tror har störst chans. Ishockeyspelaren, har du vaknat? Ja. Och sen tuffar du till det lite. Var inte så jävla mesig. Ja, du får vara lite tuffare. Lovar du det? Ja. Ja, det är ju helt klart att det är främst Alex som Bert vill ha in. Och enda sättet var att ta hit alla. Det kan ju faktiskt bli så att han får sin kraftig överraskning att det kommer fler med bra låtar. De gamla kan ha haft otur i veckofinaler eller mini-auditions och nu kommer med riktig panglåt och har mognat till sig under de här veckorna. Så att kanske får sig en rejäl överraskning imorgon Bert. Men Alex tror jag kommer gå upp. Kan jag sätta mitt lillfinger på. Jag sa ju för någon vecka sedan att om Bert tar tillbaka Alex den orättvisa vägen så vet inte jag om jag vill vara rektor på den här skolan. Jag måste ju säga att jag tycker han parerar på den orättvisa gränsen där. Men alla elever har ju fått möjlighet att komma tillbaka och den möjligheten ska Alex också ha. Vad ni ska göra helt enkelt, förbereda er nu stenhårt. Ni har en dag på er, det är inte mycket men så det är bara att börja direkt. Jag tycker själv att när jag åkte ut så var det inte riktigt rättvist. Jag fick lära mig en låt på en halv dag. Och sen svamla igenom hela låten. Sen vad de andra tycker är... Du får stå för dem. Men det struntar jag vad de tycker. Vad har du för extra låten då? Så måste du ha... Time after time. Nej. Kör. Den blir bra. Du får höra först då. Ja, jag säger till dig att du ska köra veteran. Ja. Men vill du att du ska följa med dig bort och kolla vad det är för fel i den datorn? Eller vill du göra det här bara? Jag tänkte att jag kan bara göra det. Men gör det så kan jag käka lite frukost sen. Mm. Min uppfattning av alla de andra här nu med låtletandet är att folk har varit ganska osäkra i allmänhet på vad de ska välja för låtar. Och lite småstressade. Jag kan nog inte ens just nu säga någon som har varit riktigt lugn och trygg och vetat exakt vad de skulle gå upp med faktiskt. Har du några bra låt nu då? It doesn't make a difference if we make it all night. We got each other and that's a lot for love. We'll give it a shot. Oh, we have way there. Oh, living on a prayer. Jag försöker hela tiden att... lossa på de här mallarna som många har fastnat i. Väcka en nyfikenhet och gör att man vågar ändra på saker och ting. Det kan ju inte hända något farligt. I'm high on believing that you're in love with me. Yeah.
tillbaka för att åka och vinna. Jag känner mig jätteladdad för den här chansen. Och jag ska göra allt för att komma till final. Visa vad jag går för. Som jag gjorde i början. Fast ännu bättre. Jag tycker att det är lite orättvist mot de andra som har kämpat hela tiden att Alex är här. Jag skiter egentligen i det för jag har redan tagit mig till final. Men jag tycker att det är jätteorättvist mot dem som har varit här och verkligen kämpat för att komma dit. Och så glider han in på Berts bananskal liksom. Det blir ju massa omkastningar när han går in och ändrar, alla, eller ändrar någon regel hit och dit. Men det är ju Bert liksom, så att... Det gynnade ju mig i alla fall. På en samlingsserie och sånt där så känns det ju verkligen som att man är ett steg längre fram mot sin dröm. Så där. Spelar någon roll vilken färg man ska göra med? Alltså ibland vill man att man ska skriva med svart eller blå. Min dröm var ju att bli en världsstjärna. Det är väl allas dröm som håller på med musik. Men det är som sagt bara en dröm. Men jag tror på det där, att man ska tro på sig själv och våga ha stora drömmar. 12 stycken som ska upp och en som går till final, det känns. Mm. Ja, men på något sätt så känns det ju ändå som att det man satsar på just nu är ju först och främst att få komma till veckofinal. Mm. Det känns som att ditt låtval är väldigt viktigt för den här veckofinalen. Jag funderar lite. Ja, gör det. Kanske onödigt att gå upp med en ballad. Alltså, om du nu blir uttagen till veckofinal och står där på scen, så är alltså, din styrka har varit hittills, det är inte att gå fram och göra något lugnt, utan det har ju varit där happy och lite irlandsbaserat liksom. Mm. Och då är det ju dumt att inte köra på det. Ja. Jag tycker det ska bli jättespännande att gå på mini-audition. Dels att få höra alla eleverna, se om det har hänt någonting med dem. Sen ska det bli otroligt spännande att se vilka 5 som Bert väljer ut. Om det är jättetufft. Det vill jag lova. Men han har ju fått så lite tid på sig, så det är liksom slumpen på något vis. Den som hittar den bästa låten. Ja. Hörrni, jag tänkte att vi skulle prata igenom lite den här. Det börjar dra sig ihop till den stora finalen nu. Jag vill kolla lite hur det ligger till. Hur känner ni med låta? Jag vet, Sandra fick precis reda på att du inte fick... Gått med en låt, eller hur? Ja, jag kan inte göra den låten som jag har lyssnat på i 4 veckor, typ. För att Sanna Nilsson ska spela in den till sitt nya album. Då får jag börja leta igen. Det här med covers och inte covers i finalen, det har ju varit regler som har varit lite luddiga då. Som ni har känt har varit luddiga i alla fall, eller? Nej, men alltså, får jag nu personligen då gå upp med en av mina tidigare veckofinalslåtar som har varit tidigare inspelade låtar, så kan jag ju inte säga någonting, för då... Men det är bara det att i och med att de tänkte ta bort det för mig, så hade man ju velat ha den informationen innan man började planera strategiskt inför en final. Att man liksom, men det är ingen idé att köra covers för att jag kommer ändå inte få köra det sen i finalen, utan då hade man kanske valt nyskrivna låtar. Det är bara, du vill väl göra en av dina gamla låtar? Det är klart att jag vill det. Absolut första beskedet, första gången jag fick höra att du får inte göra din veckofinalslåt, men alla andra får. Och då var det så här för mig, men vadå, är det inte liksom lika regler för alla? Det är fel, jag kan inte, det är fel. Så gick jag och frågade Bert senare, liksom, men här, hur ska vi göra? Jag vill ju göra, jag måste få göra min veckofinalslåt. Ja, jag fixar det, jag ska fixa det. Kan inte bara gå och tro, liksom, utan jag måste ju få ett definitivt besked, så här är det, och så här är reglerna. Nu har vi pratat regler här inne, det här regelverket med original och covers. Och det som gäller, alla är med här va? Ja. Det är det att inga covers på sådana låtar som är på väg att slå eller har slått eller som är alltså i modern tid. Det är med, så ska inte somebody like you. Du får inte göra sådana. Men den andra då? Vad sa du? Den får inte göra heller så här. Vem sa det? Bert. Men han sa något helt annorlunda häromdagen. Det bestämde sig för en vecka sedan. Innan han åkte hit idag. Uh-huh. Ja, det kommer du få göra. Det kan du räkna med. Då var det inte så alltså. Man kan säga så här. Tar man en låt som är så gammal, 10 år, 20 år.
Ja, det skulle vara okej i sådana fall. Nej, men jag åker väl upp till varandra och packa dem. Det är så, eller? Ja. Ja. Jag skiter i. Det är en mindre i finalen, helt plötsligt. Och Pontus, han antog inte de reglerna med icke-covers. Så att han skulle åka hem nu, sa han. Vad sa du till honom? Absolut ingenting. Det är hon, hans eget val. Ja, men det är ju bättre att han lyssnar. Han har varit på väg hem 3-4 gånger tidigare, så att... Men det är ju ett sätt, alltså, det är för hans egen skull. Jag tycker han ska försöka hitta alternativ, men om han inte ens försöker. Vad händer, Pontus? Va? Vad händer? Nej, ingenting. Allting är bra och så. Ja, nej, men jag är bara irriterad nu. Det är därför jag bara, då blir jag så här drastiskt. Men jag tänker inte gå ut med någon låt som jag... Nej. Ja, då får jag väl ta den då. Det tänker jag inte göra. Då är det bättre att stå över. Tycker jag. Det här är en favorit för bland Bert, kan jag tala om. Bert och min åsikt brukar skilja sig åt lite. Sådär. Vad sa du? Bert och min åsikt brukar skilja sig åt lite. Sådär. Jag fick panik efter att Kalle hade spelat låtarna för mig. Alltså, det blev lite för seg alltså. För jag trodde att det var lugnt. Och att det kanske fanns låtar på lager. Även i den stilen som jag vill ha nu till finalen. Men det verkar inte finnas överhuvudtaget. Så att det känns som att jag sitter lite i sjön skulle man kunna säga. Kanske en annan gång. Ja, vi vet. Det kommer bli skitsurt om man tvingas gå upp i en final med en låt som man känner lite halvt för bara. När jag har haft bra låtar hela vägen fram till final som jag har gillat väldigt mycket och så. Alltså jag resonerar så här, jag lämnar hellre än att gå upp med låtar som jag inte känner 100 för. Nej, men du, än en gång. Leta då. Förstår du? Det kommer inte vara till nackdel för dig. Tvärtom. Det kommer vara till fördel. Jag kan inte mena så här alltså. Det är så. Nej, jag är ju sådär att jag går inte in och... det får gå som det går, utan jag vill ju gå in för att försöka placera mig så bra som möjligt, givetvis. Så det är bara gasa på ännu mer och försöka göra det bästa av det, för att... det är ingen som tänker ändra på någonting, utan nu är det så här och då får jag ju visa. Då är det upp till bevis liksom, vad jag går för. Vad fan tid är det? Alex! Ta nästa låt. Jag tycker inte det här är någonting för dig. Ärligt talat. Det är öppna vindu. Det säger killarna här också. Va? Gör inte en Arja Saijonmaa nu. Vad är det för? Jag kan inte. Arja Saijonmaa valde också fel. Men det var det jag trodde så trodde du fel. Ja. Ja. Den första gången jag såg på dig och kände hur du såg på mig. Det räcker med att sjunga med. Det är den låten. Det är ju ingen snack om det. Du ska inte sjunga på engelska överhuvudtaget. Så enkelt är det. Ja, då kör vi nästa. Du finns här hos mig i natt. Medans klockorna slår i takt. Bara där du är. Kärleken är evig. Och gör det bra. You never treat me like I needed you to. I know I'm usually so driven by pride. Will there be a morning after? Should I stay? Should I go? I wanna. Nästan lite när det går på mig. Det är jävla bra låt här. I'm waking, I'm alive. I no longer need to hide.
vi Victoria nu då. Bra låt. Det räcker. Why do you make me sound like I am mad? And why do you face me with a lie? A sad old story, that's his life. Det är en utav dem vi ska spela in nu fort som fan. Men sen är kvar. I was born to make you happy. Ja, ah, tycker jag låter bra. Always and forever you and me. That's the way our life should be. I don't know how to live without your love. I was born to make you happy. Ja, det är bra så. Det var bra. Tack. Ja, då är vi klara. Jag tror att Bert resonerar så när han kommer plocka ut de här fem. Att han vill ha de fem eleverna som har störst potential att bli artister. Och det är ju trots allt så han ska tänka. Sen kan det bli tufft besked att få reda på att jag inte ens har möjlighet att ta mig till final. Utan egentligen är man utslagen redan här. Fan vad man ska bli nervös. Ja, men det sätts alltid på min röst. När man ställer sig i ett sånt rum. Det är mycket lättare liksom, när man har en scen. Jag vill hemskt, hemskt gärna komma upp på den här veckofinalen. Men nu efter den här minauditionen så försöker jag mentalt förbereda mig på att det kanske inte blir så. Ja, det är ju så här att en är ju lovad. Och det är Anders. Om du skulle få peka på dina. Jag tyckte faktiskt att... att hon gjorde väldigt bra från sig. Hade bra låt också. Och en till. Sen är det svårt alltså. Jag vet precis vilka som kommer få kupp. Jag tror att Alex kommer få kupp. Jag hoppas verkligen att Bert är så pass proffsig så att han inte låter våran dispyt påverka hans beslut. Ja, det skulle vara rättvist att ta Andrea i för sig, för hon kom tvåa sist alltså. Jag kollade ju lite på Bert och Kalle och Dille och sådär och... de verkade gilla låten. Är det Linda eller Andrea? Självklart vill man ju upp i en kvalfinal. Det är ju den största skolan här tycker jag. Det är att gå upp och stå där. Hörrni, nu är ni 12 stycken, men det är bara 5 stycken som har möjlighet efter det här beskedet att gå in för att försöka ta den sista finalplatsen. Är ni redo för detta? Ja. Fem kuvert. Ta och läs direkt när du ser. Allt. Först ut då till veckofinal. Är Linda. Nej men shit pomfrit. Det trodde jag aldrig. Ja, kuvert nummer 2 då. Är... Anders. Tredje kuvertet. Anis. Var är Anis? Låt mig sätta. Kuvertet. Jessica. Jessica. Det är en veckofinalsplats bara. Anders, Anis
Jessica och Alexander. Andrea. Men du var ändå vinnare förra. Ja. Jag trodde jag skulle få gå upp. Jag tror det. Lotta läste upp det första namnet. Linda. Då kände jag redan då att nej, jag kommer inte få gå upp. Jag hade liksom de andra namnen klara. Fast Linda var inte med på den listan. Nu känns det verkligen tungt. Man hade liksom byggt upp ett jättesjälvförtroende och verkligen trott att man skulle få gå upp. Just nu känner man sig bara helt värdelös. Jag tycker synd om Andrea. Det gör jag. Hon känner nog säkert att hon snubblar på målsnöret sist. Jag tycker det är konstigt också, för jag tycker hon passar så bra i hela Mariannes nisch. Mm. Alltså hon vill ju verkligen, hon brinner ju för det här med slag och svenska. Och... Mm. Man tänker ju liksom vad man gjort för fel och varför inte Bert vill att man skulle gå upp. Jag har väl en liten föraning om att... Bert vill så hemskt gärna att Alex ska gå till final. Och jag tror kanske att Bert... Eller jag hoppas att det är så i alla fall. Att Bert kanske... ser mig mer som ett hot än som en loser. Andrea, kom hit lite och prata med henne. För fan, var jävligt snäll. Bert mot henne här. Är du ledsen nu? Nej, det ska inte vara. Nej, men det ska inte vara det. I det här fallet så var det... Det var så jävla svårt alltså. För vi ville vara schysst mot Anders också. Han var självskriven. Så jag gick ju bara på låtarna. Men alltså, jag har ju sagt till dig så här... Du ska få chansen till nästa år när vi får göra den typen som passar dig. Så får sjunga på dem. Om de går vidare vet man ju aldrig. Andreas ska få en chans i Melodifestivalen, absolut. Och vi kommer att ge henne några bra låtar. Och det är inte för att det här händer, utan det är för att vi tycker hon är bra. Hon strålar verkligen och har karisma. Jag hade ju hoppats att hon skulle vara i final. Det måste jag säga. Så känner inte det någon som att du förlorar någonting nu? Det gjorde du inte. Jag lovar dig. Att vinna, det hade varit svårt ändå, det tror jag. Andrea och jag kan nog reda ut det mesta. Alltså, jag har en hel klass att ta hänsyn till. Skulle jag sitta och favorisera någon skulle jag göra fel. Jag tänkte... Har du kommit på ordningen? Ja, du är trea. Ja, det var ju jag och Jessica som var de gamla som fick upp. Och det var väl inte så populärt på alla håll. Men jag hade blivit sur om jag inte fick upp faktiskt. Jag ska försöka tänka bort alla... Försök att tänka det på det positiva. Försök att tänka det som är att jag menar, du har ändå av 12 stycken nu blivit utvald. Det är faktiskt så att Bert tycker du har så bra låt och du är så bra. Så kan du gå upp och göra det som han ber dig om att göra. Sätt inte mer press på mig. Det känns fantastiskt roligt att få gå upp imorgon. Man kommer tillbaka med en lite annan syn på allting. På något sätt så förstår jag ju att ta tillvara på det ännu mer. Nu. Gud, vad fin jag känner mig. Vad bra. Ja. Det är lite annorlunda mot vad du har haft förut. Det kan man säga. Jag ser någon gick. Ja. Det är stor konkurrensfeeling i luften. Så det här med att ta hjälp av sina kompisar när det gäller klädval eller vad det än kan vara. Det kan vara lite förrädiskt just nu. För... det är inte säkert att man får ett ärligt svar. I och med att blir mitt framträdande riktigt bra så kanske jag hotar någon annans. Åh, hade jag inte hört mitt namn idag så hade jag blivit jäkligt sur. Med tanke på att Bert hade lovat mig en plats i kvalfinalen. Som man har kunnat utmärka under tiden som har varit här så tror jag att Bert har väldigt gott öga för Alex... Det är väl den tydligaste kan man väl säga. Alex är en garanterad, eller en klar favorit.
Det vet alla. Det är inga konstigheter med det. Jag känner att jag tagit mig till den här finalen på grund av att jag platsade såklart. För mig känns det inte orättvist att komma tillbaka. Absolut inte. Men fast jag gjorde så gott jag kunde sist så känns som att man har kommit hit ännu mer fokuserad än förr. Så jag ger mig fan på det här liksom. På söndag är det sista chansen att ta sig till Fame Factorys final.